I dagens program så har vi pratat och ska prata om vad som händer med ett barn som förlorar sin förälder genom självmord. Ett ganska tungt men väldigt viktigt ämne. Jag ska också säga att under det här samtalet som vi alldeles strax ska ha så kommer vi att visa några nummer som man kan ringa till om man själv mår dåligt, kanske är anhörig eller har tankar. Men vi säger nu välkommen till Sissla igen. Din pappa tog ju sitt liv och Jenny som är psykolog. Vi har fått en massa frågor här ifrån tittare. Ska vi tar itu med de här så får ni hjälpa oss åt att svara. Ska läsa första frågan här då. Hej, ska man tala om för barnen hur föräldern gjorde? Vid vilken ålder bör de veta? Känner en familj där en kvarlevande vill berätta allt och barnen är 8 och 10 år? Jag tycker absolut inte att det är lämpligt. Så svårt. Jag tänker att man ska berätta att det är självmord, att man ska berätta det så tidigt som det bara går. Däremot så, man ska utgå från barnens frågor, vad det är för frågor de ställer. Och för ett litet barn kan det vara frågor som, behöver pappa mat nu? Eller betyder det, de kanske inte ens förstår att man aldrig kommer att ses igen. Så det är ju att prata om döden på ett sätt som gör att barnet förstår. Men sen så tycker inte jag att man behöver berätta mer än vad barnet frågar efter. Man behöver inte gå in på hur det här gick till om barnet inte frågar efter det. Vad säger du, Sissela? Ja, jag tänker ju främst att vi skulle inte tveka på att säga om det hade varit en fysisk sjukdom som man har gått bort i. Utan det är ju genast det att då är det ett val som folk säger. Man gör inte ett aktivt val när man mår så pass dåligt, anser jag. Man vet inte om sina handlingar. Så jag tycker precis som Jenny här att man måste prata om det. Mm. Man kan ju välja hur mycket man vill gå in i detalj, men att... Man kan prata om det som att det är som en sjukdom i tanken. Att, när man mår så här dåligt, för det är ofta en depression som ligger innan, så får man vissa sorters tankar som faktiskt är sjuka. Som handlar om att man tänker att livet inte är värt att leva längre. Att man tänker att livet kanske till och med vore bättre för ens barn och anhöriga om man inte fanns mer. Och det är ju sjuka tankar liksom. Men att det är viktigt att prata om de sakerna när man mår så där dåligt. Är det vanliga att det är planerat eller är det en stundens ingivelse eller finns det både och? Det är både och. Mm. Många sätt är att det sker impulsivt, men det är inte i alla fall att det är så. Utan vissa som mår så pass dåligt och har självmordstankar kan planera det så pass långt fram så att de själva känner helt plötsligt en glädje över att nu vet jag att den dagen närmar sig till det man ska göra. Det känns lugn, för man kan vara ambivalent långt innan. Men sen är det viktigt att komma ihåg också att många som har gjort ett allvarligt självmordsförsök någon gång i livet, jag tror att det är mellan 80% och 90% av dem, det är inte den dödsorsaken som dör av sen. Alltså det behöver inte vara så att man gör det igen och igen, utan det kan hävas. Så att så dåligt som man mår, då är det väldigt svårt att se utanför den bubblan att man någonsin skulle kunna må på ett annat sätt. Mm. Men det kan man, och det är det som är viktigt för de anhöriga runt omkring och för den professionella för sjukvården och så, att lyckas hålla i det hoppet. Mm. Tills den kommer vidare på andra sidan. Mm. Och ett sätt är ju då att man faktiskt pratar om det som vi försöker göra nu. Ska vi ta en fråga till? Jag var 20 år när min pappa tog sitt liv. Efter att ha vuxit upp i en otrygg miljö med en pappa med psykisk ohälsa som drack emellanåt och tog ut sin ångest på min mamma, så tyckte jag en tid efter hans död att det var skönt att han fick komma till ro på sitt sätt och att min mamma fick slippa stå ut med honom. Jag får såklart dåligt samvete över att tycka att det är skönt att han är borta, samtidigt som det är en stor svart sorg. Är denna dubbelbottnade känsla vanlig? Ja, det är ingen, jag gärna pratar om det, att det är inte samma sorg för alla. Och sen är det så att många anhöriga känner ju oftast ett ansvar för den som mår dåligt. Och då känns det nog kanske skönt i den här personens fall att slippa ha det ansvaret på sig. Och därför nog hon känner den här lättnaden, skulle jag gissa på, helt enkelt. Jag tänker att det är inte konstigt när man har haft det som brevskrivaren har haft det, att man kan känna så, att det finns en lättnad. Och den kan ju finnas samtidigt med sorgen. Och det tänker jag, det är inte ovanligt att man kan känna även om man har haft en anhörig som har en lång fysisk sjukdom. Det är klart att man inte vill att personen skulle gå bort i den sjukdomen. Det är klart att man inte vill att personen ens ska vara sjuk. Men om man nu är en så flerårig lång psykisk sjukdom eller fysisk sjukdom, så då är det sen... Då händer, då är det inte konstigt att man kan känna en lättnad. Och det betyder ju inte att man inte saknar personen eller skulle önska att saker var annorlunda. Jag pratade med en mamma en gång som förlorade sin son i ett missbruk. Mm. Och hon sa att det var väldigt jobbigt, men sorgen hade funnits där i många år under missbruket. Nu blev det en sorg som gick att hantera, tyckte hon. Ja.
Precis, ja, men det kan jag tänka mig att säkert många känner igen sig. Liksom. Mm. Och sen betyder ju som sagt inte det att man inte önskar att det vore annorlunda. Att den här psykiska ohälsan som kanske ligger bakom missbruket eller depressionen, liksom, att det kunde hävas. Det är förstås att man vill det i första hand. Mm. Ska vi ta en fråga till? Det är många som har kommit in här. Mm. Är själv drabbad av självmord i familjen och upplever att omgivningen ryggade för tillvägagångssättet av min förlust genom tystnad. Det vill säga min förlust är ju lika smärtsam, dessutom toppad med förvirring och skuld. Vilket har varit skönt att få prata om på samma sätt som när någon dör i fysisk sjukdom. Skulden är den stora skillnaden. Skammen ligger också på lut. Psykiska sjukdomar kan också ta liv precis lika nyckfullt som cancer. Fast det vore en sund del i sorgprocessen att få tala om det utan att blickarna vänds ner i backen. Mm. Du sa förut att du pratade kanske inte så gärna om varför din pappa hade dött. Nej, och det var ju som sagt på grund av att vi inte visste helt klart eftersom att det var ett oklart suicidfall. Men i den här personens fall att känna sig ensam i att vi har förlorat någon i självmord. Det är ju det som vi inom SPES jobbar jättemycket med. Att, som är en organisation för oss som har förlorat någon i just självmord. Så att vi jobbar ju väldigt mycket på detta just av att finna en, eller skapa oss en trygg punkt och plats där man kan prata om det. Och jag jobbar med unga vuxna som har förlorat någon i självmord. Och då pratar vi om dess oro att man själv ska drabbas av depression eller att de saknar någon att tala med om detta. Mm. Så de känner ju en trygg samlingsplats. Ja, exakt. Det är så himla många, tänker jag, som när just suicid eller liksom självmord nämns, då blir man så här, och hjälp, vad ska jag säga nu? Jag har ingen aning. Man tror att det finns så här magiska ord som man kan säga som ska göra allting bättre. Det finns det förstås inte. Man kan bara säga så här, jag vet vad som har hänt. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag är så himla ledsen för din skull. Vill du prata om det så finns jag här. Kan jag göra någonting? Och ibland kanske man bara vill vara tillsammans med någon och göra ingenting alls. Men bara titta på en film ihop. Och ibland kanske man faktiskt vill prata om det. Men att det är viktigt att komma ihåg att liksom det är tystnaden som är det farliga, tänker jag. Om man är ensam i sina tankar om sin sorg eller vad man känner, om man är ledsen eller har ångest. Mm. Det farliga är inte att ha dem, men det farliga är att vara ensam med dem. Mm. Jag kan tänka också att när det är barn det kanske är väldigt svårt att ta in att föräldern har gjort det här mot sig själv och mot barnet också. Du har ju skrivit den här boken, Comedy Queen. Ja. Ska vi se, vad handlar den om? Den handlar om Sasha som är 12 år och boken liksom börjar på våren och på hösten, förstår man, hösten ett halvår innan så har hennes mamma tagit livet av sig. Och det handlar på ett sätt om hur hon försöker hantera sorgen av sin mammas självmord genom att försöka bli så annorlunda mamman som möjligt. För att hon tänker, ja, men mamman mådde dåligt, hon var deprimerad och hon tog sitt liv. Jag vill inte bli som hon, jag vill överleva, jag vill klara mig. Så att det handlar liksom om hur hon inledningsvis i alla fall försöker bara ta avstånd från mamman och inte göra det som mamman... Kunde du känna igen dig i det här, Sissela? Du var ju lite äldre än huvudpersonen här. Ja, precis. Jag har ju fått äran att läsa Jennys bok. Helt fantastiskt. Det som du säger, jag var ju stor nog till att det liksom... Men det var ändå det att vissa saker undvek jag ju också så sätt. Men inga specifika... Eller jo, till exempel... Men det har ingenting med det att göra, utan pappa och jag gjorde saker tillsammans och de undvek jag istället kanske. Ja, men som hon, Sasha, säger att hon vill inte läsa böcker mer på grund av att hennes mamma läser så mycket böcker. Mm. Och det har jag ju fått göra nu successivt, våga ta tillbaka de saker vi gjorde tillsammans och se det som en annan slags glädje i det. Ni som är nyfikna på boken kan vi säga att du ska vara med i Malou efter 10 morgon och berätta om dem. Så att det kan vi tipsa om. Vi tar en fråga till här så länge, tänker jag. Hej, jag undrar om det finns någon statistik på hur många procent av befolkningen som dör i självmord och vilka det är som tar självmord. Om det är mer av utländsk härkomst eller svenskfödda, rika eller fattiga, ålder och så vidare. Då har man någon bild av det här? Vet man det? Mm. Ja, Socialstyrelsen går ut med ett för varje år. Hur många och vilken ålder och vilka kön. Det är ju främst 70% av dessa som är män som dör i det. Mm. Så att, men det finns ingenting om hur de har haft för ekonomisk bild eller hur mycket de tjänat eller vad de har för... Det här konstiga övrigt. Precis, det finns inget sånt som de lägger någon värdering i med att man kan vara jätterik och må dåligt och vara fattig också. Liksom, ha ingenting med pengarnas värde att göra. Men däremot vet man att liksom i vissa åldersgrupper så är det vanligare. Och det har, alltså självmorden i Sverige har minskat utom för en grupp. Och det är unga personer mellan 15 och 29 år där det har ökat. Där självmorden har ökat på senaste år. Och det är ju väldigt allvarligt att det ligger till på det viset. Liksom. Mm.
Ett sätt är ju att prata om det här, tror vi. Och den som har fler tankar kring det här, ni har ju sett här nu säkert under sändningen här nu också, att det finns olika människor man kan ringa till, olika stödlinjer och olika stödverksamheter. Både för den som tankar kring det här och som kanske anhörig. Tack så mycket för att ni ville komma hit och berätta om det här. Tack. Och Malou efter 10 imorgon, där kommer Jenny tillbaka.